Ja, men det är rätt, Vera. Ta du gitarren och sjung en bit så kanske vi får liv i pappa. Här är Gud av oss att vara, och vad livet dock är skönt. Hör vad fröjd från fåglar skara, se vad gräset lyser grönt. Humlan surrar. Jaha, nu håller den där kärringen på himla sen. Ja, det är näpet. Och så tutar hon som är värsta misslyckad. Tyst, August. Råka inte. Nej. Det där, morsan, det kallar jag takter dessutom. Att han inte skämt, Blomberg. Stå och dansa chans och spela grammofon medan hyggligt folk håller andakt. Andakt? Nej, skenhelighet är det. Och så sånt tål jag inte. Patrask! Rättra in hakan hon bara. Så du bär dig åt, August? Jasch, man får väl skoja lite. Har du sett i handduken? Jag vet inte vad grabben har gjort av handduken. Nej. Du får ta det här så länge. Osja. Ska det vara paradhandduken det här? Jag tror lilla gubben är lite härsken så här på söndag morgon. Nej, absolut inte. Så. Nej. När du resonerar så är gubben så ja. Då kommer jag att tänka på den där Nappes ridjärn där inne. Ja, så hade jag en sån kärring. Då skulle jag hoppa i strömmen. Jaha, vad hade du för dig igår då? Ja, jo, så det. Vi skulle gå ut och kolla lite på folklivet, va? Men ja, vi slank in på Bern så det var lite jassande. Så, ja. Jassade? Ja. Ja, det skulle jag vilja se. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Ja, du kan fråga Nappe förresten. Nappe? Ja. Änglesman? Jajamän. Men hur vågade han det? Förresten är ingen lämplig ställe varken för honom eller för dig. Nej, kanske inte det, men inte ett ord till Ängla om det här. Nej, gud bevare mig. Inte vill jag honom något så ont. Nej, så till henne så hade han sagt att han skulle jobba på sjukkassan. Sjukkassan? Mm, just det. Det var just en fin sjukkassa. Nej, nu går jag in och sätter på kaffe. Jag gör det. Tjena, farsan. Var det morsan? Ja, hon är inne och ställer med kaffet. Lugna dig lite grann. Nappe och jag kom till att resonera här igår om våra gemensamma inrikespolitik. Ja, vi har ju sett att du och Vera går och glor lite på varandra. Så. Inte ett ord om henne, farsa. Så vad då? Har ni inbillat någonting i den stilen, då har ni misstagit er. Hörru, du. Men morsan sa ju att ni hade hållit på och pussas där inne. Det var då det. Men sen hon ägde de där 5000 kronorna från sin moster. Ja, då har högförkävlen flugit i både henne och hennes morsa. Nej du, jaha, så, du menar väl inte att Vera heter på pump? Jo, så mycket vet jag. Att en ärlig och renhårig arbetare som jag, är alldeles för simpel för henne. Ja, nu ser hon inte åt mig ens en gång. Ja, igår när jag frågade henne om hon skulle följa med till Folkets park, så kunde hon inte, för hon är festman. Fästman? Ja. Ja, då ska du se. Då är det nog över för dig, min gosse. Ja. Det är visst en prick från kompaniet hon har fått tag på. En lagerchef, gubbevars. Vet morsan om det? Ja, vi pratade om det igår. Men, okay. men är det så att Vera vill ha en bodknott hellre än en vanlig, renhårig arbetare som jag, så ja, då hänger inte jag läpp för det. Nej, tänker ni gå omkring och susa där hela dagen? Ska ni inte klä er tills vår främmande kommer? Jag ska bara avsluta morgonträningen, morsan. Man måste ligga i om man ska komma någonstans, förstår du? Komma någonstans? Men är det flaxen? Om jag kunde begripa vad det skulle tjäna till. Va? Det skulle du strax få se. Ska vi gå runt här? Ja, har du sagt det så ska... Kom an bara. Ska du få hoppa på rak vänster, ser du? Ja. Du är storartad, farsan. Storartad. Men sluta nu. Nu måste ni skynda er. Klockan är ju mycket. Ja, kommer på momangen, morsan. Och du, August, har ju inte ens bytt skjorta.
Ja, oh, så du vill inte syster din se mig i den här skjortan, då kan hon få se mig utan skjorta. In med det, bråkstad. Ja, ja, ja. Eländiga karkräk. Ligger och drar sig halva dagen. Pappa är ju så dålig idag. Ja, det är ju det vanliga det när han har varit på sjukkassan. Jo, men han kanske inte orkar sitta uppe hela natten och jobba. Ja, det kan aldrig stå rätt till med de där vinnliga sammanträdena. Och idag, ja då har han ju så ont i huvudet så han kan ju inte stå på benen en gång. Nej, stackars pappa. Ja, men är det mänskligt det? Och just idag när herr Stjärnhagen kommer på besök och det retar gallfeber på mig. Men mamma, så kan vi inte ha blommor? Jo, det är klart. Vi ska ha det. Ja. Du kan väl plocka några bakom huset där. Ja. Och så glöm inte att kratta lite här på gården också. Nej, mamma. Nej. Nej, men se. Är du äntligen på benen nu när klockan är 10 på dagen? Ja, men söta. Ja, söta på du bara så du blir klädd någon gång. Ja, men det var väl näput, va? Så var det bara du. Ja. Ta inte till mig. Skriv ett brev istället. Ja, så är du så illa däran? Ja, men hör du, då föreslår jag att du hoppar ner i brunn. Ja, så får du så mycket vatten du behöver. Håna inte olyckan, August. Och fy sjutton, det dunkar som en ånghammar i skallen. Ja, det är ju inte undra på det. Det var ju inte mänskligt som du hävde i dig igår. Tyst, änglar kan göra. Ja, det ger jag fast i. Men visst var det fest igår, va? Ja, vem kunde tro att du var en sån sprattelgubbe? Du pratar. Det vet jag. Förresten så minns jag inte ett dugg. Ja, och hade inte polisen varit så bussig så ja, då hade du fått sova i kurran i natt. Polisen? Ja, du slog en jaskåse på käften utanför Berns. Och jag på Berns. Får Ängla reda på det, då tar hon ut skilsmässa på en gång. Ja, det gråter väl inte du för. Men vad sa du? Slog jag jaskåsen på käft? Om, sa du. Ja, han dök på skallen rakt in i en syrenbuske. Ja, det förklarar. Jag är lite öm i näven. Men vad blir vi osams om? Ja, du jassar med jänta hans, vet jag. Ja. Jassar jag också. Ja, det var nog grant. Ja. Jo, det må du tro. Vem kunde tro att du var så kavat när du hade fått lite för resten, va? Ja. Ja, hoppsa. Nappe. Ja, änglar också. Kom hit. Vad är det här? Ja, det ser ut som en kavaj, säger jag. Ja, tänk att det gör det. Och din kavaj till på köpet. Jaha. Men det fattas två knappar. Och hur har det gått till? Jo, det var så att de måste ramla bort. Ramlat? Du är ett odjur, Napoleon. Inte nog med att du sitter på sjukkassan halva nätterna. Du kommer hem med sönderrivna kläder också. Fast du vet att vi väntar främmande. Ja, men söta änglarliv. Vad flinar han åt blommor? Ja, kan jag göra annat? Jag sitter och läser en liten novell om den äktenskapliga lyckan. Visst, men han har ju tidningen upp och ner. Nej, fast. Ja, den äktenskapliga lyckan kan ju vara lite upp och ner ibland. Och titta då. Titta här sen. Fläck på fläck. Hela kavajen full med fläckar. Svara mig, Napoleon. Vad är det här för fläckar? Men ägna, söta ägna, lilla. Ja, jag kommer inte ihåg. Napoleon. Ja. Du vill bestämt föra mig bakom ljuset. Du var inte på sjukkassan igår. Ja, men ägna. Hur kan du tro något illa om mig? Jag har ju alltid haft en fläckfri vandel. Nu vitsar han också. Nå, kanske Blomme kan säga vad det är för fläckar. Ja,
ser du? Ja, nu. Ja, inte annat än vad jag kan förstå så har ju med vännen Nappe råkat i klistret. Ja, jo, så här. Du vet, jag satt och klistrade en kvitton igår. Och då har det väl kommit några droppar på kavaj. Jaha, och det vill du att jag ska tro? Ja, jag hoppas det. Hörru du, marsch in och klä på dig, såskopp. Tackar, kärring. Sa du något? Du är en ängel, sa jag. Ja. Var och en har ju sitt eget lilla helsike. Jaha, tante Lina ska också göra det fint. Ja, vi får främmande. Mm. Ja, det är min syster från Norrköping som kommer. Mm. Ja, hon har sin man och sin flicka med sig. Flicka? Ja, hon är rätt stor nu. Mm. Och Vera får visst också främmande. Jo. Och vem kan det vara då? Ja, det är en herre som jag känner. Jaså? Mm. Ja, Bernhard har ju berättat för mig att Vera har fått fästman. Jag hoppas att det är en bra och redig karl då. Du, mamma. Det där tar jag hand om. Ja, vad bra. Du kan gå in. Precis här vid brunnen. Ja, men det är väl inte så noga? Jo, det är det visst. Jag krattar inte mer än våran gårdsalva här. Nej, jag kan väl fortsätta sen. Ja, men Vera, vi kan väl vara vänner även om det inte är som förut. Vi behöver ju inte vara generade för varandra. Jag är inte generad. Nej. Kommer han idag? Ja, vilken han? Ja, han fästmannen förstås. Ja, men tänk att han gör det. Ja, då kanske man kan få se den där bofinken. Han är väl ingen bofink för dig? Nej, visst inte. Kan du inte låta mig vara i fred och inte vara så oförskämd? Förlåt mig, men jag kan inte smälta att du... Ja. Jag har aldrig lovat dig någonting. Jag har aldrig sagt att jag ska gifta mig med dig. Nej, jo, ja, det vill säga... Jag frågar visst aldrig. Men jag trodde att du förstod att jag ville och att du ville också. Men plåga mig inte, Bernhard. Vad har ni för er? Vi har bara pratat lite grann. Hörde du? Vill du vara så god och låta Vera vara i fred? Du har i alla fall ingenting för att du slår dina krokar omkring henne. Jag tror att tant har vaknat på fel sida idag. Ja, jag stiger upp på vilken sida jag vill och det ska han veta att idag då förlovar sig Vera med lagerchefen Johnny Stjärnhagen. Adios. Vänta du bara. Får jag inte den flicka jag vill ha så slipper jag i alla fall den svärmor jag inte vill ha. Men tjänare grabben. Har du fått jobb? Vad är det med dig? Du ser så konstig ut.
Vera ska förlova sig. Asså, är det med den där snobben från kompaniet som du berättade om? Ja, just det. Ja, då förstår jag att det är lite slokigöra. Ni har ju faktiskt hängt ihop sen ni gick i blöjor. Ja, men såna är de. Anna, kom in. Kaffet är färdigt. God dag, tant. Ja, men god dag, man. Och handklaveret har han med sig också. Ja. Ja, stig in, vet jag, och ta en kopp kaffe. Det verkar lite kymigt med Bernhard. Ja, stackars min gosse, han är ju olyckligt kär, ja. Stackaren, ja. Det verkar allvarligt. Ja. Nej, men är det fru Andersson som är ute och går? Ja, tack. Bra. Ängla inne. Ängla? Sofia Andersson är här, du? Ja, jag kommer strax. Hon kommer strax. Ja, tack. Bara lite ont i benen. Ja. Hon kommer strax, sa jag. Ja. Sitt. Ja, men inget besvär för min skull. Men ja, om det är så att det är varmt så... Ja, inte är Sofia Andersson den som tackar nej till en tår. Nej. Sitt, sa jag. Ja, jag förstår vad mycket att göra. Hon ska sätta sig på stolen här. Jaså? Ja, jag hör så illa när folk inte pratar ur skägget. Nej, men säg goddag, lilla Sofie. Nej, men goddag, ängla lilla. Jag gick bara förbi. Och då tänkte jag att jag skulle väl ändå gå in och hälsa. Ja, det var snällt den. Snäll? Oj, vars. Hon var förstås ute och dansade hela kvällen igår igen. Det lättfärdiga sticket. Det var snällt det, sa jag. Idag är hon ju omöjlig. Snäll? Dotter min? Oj, vars. Nog är hon snäll alltid. Bara hon kunde låta bli det där syndiga jassandet. Ja, det är förfärligt. Ja, det är rysligt. Ja, och herr Johansson hade roligt igår kväll, hörde jag också. Roligt? Nappe? Ja, hon har ju hört fel, förstår du väl. Hon hör ju så dåligt. Ja. Herr Johansson dansar ju hela kvällen. Dansa? Ja, stansa, säger hon. Du vet, jag stansar ju hård i papperna innan jag sätter in dem. Ja, min dotter Lisa såg honom allt. Lisa. Vad ska det här betyda? Jo, nu förstår jag. Sjukkassan ligger ju på nedre botten. Och så har väl Lisa gått förbi och tittat in och sett. Ja, och sett hur roligt det har haft, ja. Ja, det kan vara rätt så roligt. De stansar ju och klämmer sig i fingrarna. Ja. Nu hör inte jag vad ni säger. Nej, det här, det står aldrig rätt till. Är det krig? Nu igen? Hör du, Nappe? Du kan väl gå in och värma på pannan lite? Ja, ängel. Fångar du getingar eller vad gör du? Nå, hur går det? Är på väg, ängel lilla? Sådär. Vad var det nu Sofie sa att Lisa hade sett? Va? Vad hade Lisa sett? Ja, jag kanske inte skulle säga det, men ja, nog är det rysligt att en av Vitsippans mest aktade medlemmar ska vara gift med en karl som har såna där galenskaper för sig. Ja, men vad hade hon sett då? Jag har rätt, ja. Men det är väl den där August Blomberg där som har lockat in stackars kraket i kar och kastas i syndens garn. Ja, men säg mig då, människa, var var de någonstans? Om det var dans? Ja, de åbetar sig som babianer bägge två. Och din kar var värst, sa Lisa. Jaså? Ha, skulle Nappe varit på dans och hoppat omkring som en babian? Nej du, det kan du lura in någon annan, men inte mig. Jo, det är sant. Men då tycker jag de kan vara någon annanstans och dansa. Du kan gå hem och hälsa din dotter att är det så att hon ska ställa till oreda mellan två lyckliga makar. Då får hon att titta på någonting som är bättre.
Nu hörde jag inte riktigt vad du sa. Jo, jag sa att det är lögn vartenda ord och nu kan du gå. Va? Du tror mig inte. Och i vägkörd blir man. Jo, det är tacken där som man öppnar ögonen på folk. Men det ska jag säga dig. Att nog ska varenda käft i vitsippan få veta vad du och din kar går för. Är det kaffet, Ängla lilla? Ja, kaffet ja. Mellan ögonen skulle hon ha det. Och ge dig iväg skvallerkärring, annars skulle min sann få se på annat. Stanna! Nej, inte om du så bad mig på dina bara knän. Adjös, patrask. Det var rätt gjort av det Ängla att skicka iväg den där skvallertackan. Jag har alltid tyckt att hon... Tig, kar! Knappar. Fläckar. Och huvudvärken i morse. Men... Ängla, vad är det? Vad är det för något? Du har störtat min ära i fördärvet och jag kan aldrig mer visa mig på vitsippan. Vitsippan? Vad har jag gjort på vitsippan? Kan du se din lagvigda hustru i ögonen? Ja, det... Kan du se din lagvigda hustru i ögonen, säger jag? Ja, om du blundar lite. Du och Blomberg, ni var på dans igår. Ja, nej men hur kan du tro det? Neka inte, Karl. Lisa Andersson har sett det. Lisa? Inte såg jag henne. Eller jag menar, jag kunde ju inte se... Jag var ju inte där. Du ljuger. Ja, men Ängla lilla. Du ljuger, säger jag. Och jag olyckliga maka som har fått ett sånt kräk till Karl. Som går på dans och kastar sig i syndens dy. Ja, men hur kan du tro något så? Förstår du inte att det är ett misstag alltihopa? Förstår du inte det? Här sitter jag på sjukkassan på kvällar och nätter och försöker att dra in lite extra förtjänst till hustru och barn och så blir man anklagad för något så rysligt som man varit på bench och dansat. Jaså, bench? Jaha, nu fick jag veta det. Anderssonskan sa aldrig var ni hade varit någonstans. Ja men söta. Ja, söta mig hit och söta mig dit. Gå din väg, din otrogna dromedar. Jag vill aldrig mer se dig. Ängla lilla. Jo, det här var grant det. Och det är det här som kallas för den äktenskapliga sällheten. Ja. Jag är en stackars make, men jag lever ändå. Dagarna går och kommer och jag knogar på. Jag jobbar hela veckan på verkstaden, det är min värld. Så kommer hem för att veta att jag inget är värd. Jag lyder en massa order som är min frus. Men när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Ja, den här veckan gick det inte, hon fick veta allt. Så nu står jag här utlåst från mitt hem. Uff, nu är det kallt. Ja, en stackars make som till Strömmen ska gå för att ta adjö av mig i början den blå.
Men kanske jag kan få min gumma att förstå. Nej, nej. Det gör hon aldrig. Nej. Uff, hallå, det grabben. Vart ska du till vägen? Till strömmen och dränka mig. Ja, men vad tusan är det nu då? Ja, hon vet allt. Allt? Vadå allt? Jobbar lunchen igår kväll. Oh, fasen. Hur har hon fått nys om det då? Anderssons kansli sabbader och såg oss. Jaha, då är det kört. Ja, hon vill aldrig se mig mer. Jaha, det kan du ju lika gärna ha, hör du. Ja, när du är ett sånt förbaskat med här så... Ja, inte hade du behövt erkänna att det var du, så att det. Det gjorde jag inte. Jag sa att allting måste vara ett misstag. Ja, och att hon hade sett någon som liknar mig. Men hon trodde mig inte. Nej. Nej, nej. Var ska du gå? Ja, så det här ska in och vittnas. Mm. Du vill tro att hon ska tro dig. August, hon är väl, du är väl den sista som hon skulle lyssna. Ja, det kanske jag har rätt i. Ja, nej, jag går i... Vänta lite. Än är väl inte allt förlorat? Jo, för mig är det. Ja, men om vi kan... Hon förlåter mig aldrig. Ja, men om vi kan bevisa att det inte var du. Hur ska det gå till? Ja, så... vi skaffar en dubbelgångare helt enkelt. Dubbelgångare? Ja, en sån där som liknar dig och så utger han sig för att vara du. Hedersprick. Du ger mig livhanken tillbaka lite grann. Ja, ja, men hur ska det gå till då? Ja, jo. Kunde vi inte fråga Karlsson på jobbet? Mm. Ja, han brukar ju uppträda på fackföreningen. Och han är ju livad för allt som är lite tokigt. Ja, nej, nej, nej. Herregud Karlsson. Han är ju både låghalt och vindögt. Ja, visst. Så är det. Det har du rätt i. Ja. Ja, men då vet jag ingen annan då att du får spela din egen dubbelgångare. Inte klok, inte kan jag det. Jo, visst kan du göra det. Ja, det kommer jättebra. Du klarar den biffen fint, fint. Ja, bara du får ett par konjagar innanför västen så morskar du upp det. Men kläder och sådär då? Hur ja, så det ordnar sig absolut. Här förstår du. Här har du nycklarna till lägenheten i stan. Så där hittar du allt du behöver. Ja. Och när du är klar... Då kommer du tillbaks. Nej, hörru du. Den här gubben går inte. Du känner inte Ängla, har jag sagt. Du, Nappe. Mm. Då finns det bara två saker att välja på. Strömmen eller dubbelgångare. Ja, det är klart. Skulle hon upptäcka mig? Det kan ju inte bli jäkligare än vad det är. Avgjort alltså. Har du sagt det så? Ja, och sen skyndar du tillbaka så fort du hinner. Mm. Ja. Ja, jag gör med och dig. Under tiden du är borta så ska jag preparera Ängla. Ja. Ja, hej med dig då. Och August, lyckas det här, då bjuder jag nästa gång. Man tackar. Hej. Var det något han ville, Blomberg? Ja, nej. Ja, det skulle vara det är Nappe inne. Nappe? Jag känner inte den personen. Nej, katten. Ja, varför inte det då? Va? Stå inte och gör sig till, Blomberg. Tror han inte att jag vet allt? Det tror jag det. Han var på Berns igår, så det var det kalasmat med fina brudar. Usch, han borde skämmas, Blomberg. Nej du, August Blomberg, han skäms aldrig. Ja, och gumman min, hon vet allting, så det så. Ja, hon säger bara, roa dig du August, det behöver du, jag så, när det bara sker en gång i veckan så. Ja, det ska vara Lina som tillåter det. Mm, jag vet det. Den där stackars Nappe, han får sitta på sjukkassan hela dagen. Ja, han skulle ha varit med igår kväll och fröjdat lite. Ja. Var han inte det då? Nappe. Det den har kranken. Det vågar han aldrig. Ja, men var inte Nappe med Blombergs på Berns igår? Napoleon? Nej, inte såg jag honom inte. Nej. Men ni var ju i sällskap, sa Lisa Andersson. Det är lugn.
För ja, det var det med en annan gammal bekant. Så. En riktigt trevlig kar. Jaså, han är det? Ja, han är från Sibbhult. Sibbhult? Ja. Ligger inte det i Skåne? Jo, jag tror det. Tror? Det hörs väl på dialekten? Ja, jo, han bryter lite på skånska, det gör han. Nu kom varför lindar han åt någon där? Jo, så ju mer jag tänker på det, förstår du. Vadå? Ja, så att Andersson ska slisa, hon måste ju ha tagit fel på Nappe och Trullsson. Jaså? Ja. Tror han det? Ja, så de är lika som bär. Nej, som tvillingar till och med. Jaha. Och det vill han att jag ska tro? Ja, du får tro vad du vill, så. Ja, du kan ju övertyga dig själv, så, för att han kommer att hälsa på idag. Jaså? Mm. Nej du Blomberg, den gubben går inte. Och det vill jag se först, innan jag tror. Skynda dig nu Bernhard, så vi kommer iväg någon gång. Jag har varit med av nu då. Ja, men till stationen vet du väl. Vi ska ju möta min syster. Ja, men då går vi då mamma. Sätt på potatisen August. Vi ska bli min lilla gumma. Står ja, det är väl främmande som kommer. Och på motorcykel. Han kommer. Nej, vi kan väl se på grabben först. Ja, fräsigt ska det vara. Ja, men kom nu grabbar. Vilken patentsnobb. Han tror visst att han är någonting. Ödmjukaste tjänare, fru Johansson, ödmjukaste tjänare. Hur står det till? Och utmärkt och välkommen, herr lagerchef. Tackar, tackar. Välkommen. Och Vera, hon har längtat så efter herr lagerchefen. Vilket fjäsk. Jag tror visst att de är någonting om det. Vad är det där för folk? Ja, det där. Jo, det är våra grannar, skam till sägandes. Jaha. Men bry sig inte om dem. Vi går inte vårt nu. Patraska, jag förstår. Hörde ni vad han sa? Jo, ja, vi hörde det. Men svinhugg går igen. Ja, Vera. Lycka till. Jag ser att du har god smak. Men kom nu, Bernhard. Och ställ inte till några tråkigheter. Nej. Ta du din oborste och dras ut till pojk och ge dig iväg. Och stå inte här och ställ till bråk. Odåga. Ja. Usch. Ja. Kom nu mamma. Vill inte herr lagerchefen slå sig ner lite så får vi språka en stund i väntan på middagen. Synnerligen angenämt, men Vera då? Ja, Vera lilla. Sätt dig nu bredvid din fästman. Bredvid herr lagerchefen menar jag. Jag sätter mig här så länge mamma. Ja. Så där ja, nu ska vi ha oss en pratstund på kaffet. Ja visst ja. Ja, det vill säga vacker trädgård vi har. Köksträdgård? Ja, det tror jag det. Spinaten där, den är redan uppe och rädisorna, de är fina. Ja. Till hösten, ja då får vi både blomkål och vitkål. Ja. Blombergsar inne, ja de odlar mest potatis. De behöver väl inga annat så stora kål i huvuden det ger. Förfärligt kvickt, fru Johansson. Ja, så de heter Blombergs, ja. Ja, de gör det. Och herr lagerchefen ska tro att det är ett snyggt patrask. I morse, när Vera och jag höll vår lilla morgonsalm, då höll August det åbäket och dansa schass. Ja, men tänk! Dansa schass! När anständiga människor håller andan. Du mamma, för det första så heter det inte schassa utan jassa. Och för det andra så tycker jag att ni ska välja ett annat samtalsämne än att prata illa om folk. Hörde du, tyst du jungfru Näspärla. Stod inte August och Åbäket så gott som med bara skjortan och Åbäka sig som den värsta orangutang? Sis hå, lugna sig bästa fru Johansson. Var tar du vägen? Jag tänkte rensa lite i ärtsängarna. Ja.
Vera tycks vara synnerligen intresserad av det sällskapet. Bry sig inte om det, lagerchefen. Jag vet nog vem hon tänker mest på, ja. Förresten var det bra att hon gick, så vi får tala lite. Ja. Ja, och efter middagen, då kan det väl vara lämpligt att äcklitera. Och det skulle reta Blomberg där inne. Ja, fru Johansson får inte bli arg, men Vera och jag har talat om den saken. Jaha. Och vi har beslutat att skjuta upp förlovning till nästa söndag. Va? Skjuta upp? Varför det? Se så sett sig lite för fru Johansson. Ja, jag förstår att det känns som en besvikelse, men det känns inte mindre för oss. Ja, det är ödet, fru Johansson, ödet. Du milda makter, vad är det då? Är det Vera den slynan? Jag förbjuder för Johansson att säga så om min älskade fästmö. Nej, saken beror uteslutande på mig själv. Så, vill han dra sig ur? Jaha, är inte Vera fin nog kanske? Som jag har kostat på både aftonskola och gitarrlektioner. Ni missförstår mig, bästa fru Johansson. Nej, en tillfällig utbetalning gjorde att jag inte kunde hämta ut ringarna igår. Ja, men Vera har ju lämnat pengarna till sin själv. Ja, men jag måste ju också ha en. Jag försäkrar att det var en ren tillfällighet. Ja, men vi affärsmän får ofta offra våra egna angelägenheter bara för affärerna. Ja, men de där 300 då, som herr lagerchefen lågade förra veckan. Ja, jag är förtvivlad att behöva säga det, men jag kan inte återbetala dem idag. Men det var ju hyrespengarna. De skulle jag ha betalt redan igår. Men en dag mer eller mindre spelar väl ingen roll. Jag försäkrar fru Johansson att ni har. Och jag får dem säkert imorgon. Ja, ni har dem på hedersord. Ja, ni har dem senast imorgon. Ja, eller dagen, på morgonen dagen efter. Jag ska säga för Johansson en liten hemlighet. Så. Jag ämnar mycket snart bli min egen. Nej. Oj, vad säger han? Ja, och allt för Veras lycka. Och därför räknar jag med en liten hjälpsam hand av lilla rara fru Johansson. Ja, men det förstår väl, herr lagerchefen, att jag vill göra allt jag kan för Vera och för herr lagerchefen. Ja, jag tror jag har en viss affärsbegåvning och vill bara lilla fru Johansson bistå mig lite grann i början. Så. Ja, vänta bara tills Vera får ut sitt arv. Ja, visst ja. Ja, jag hörde tals om det. Ja, och så var det visst några inteckningar också. Jajamensan, 3 stycken på 500 kronor styck. Jaha, och vad ger de för procent? Jo, men det vet jag. 6% ger de. Alldeles för lite, fru Johansson. Nej, överlåt dem till mig så ska jag se till att Vera får 8. Ja, kanske till och med 10%. När får du Vera dem? Ja, jag fick ut dem igår. Åh, tusan. Ja, jag menar, jag överlämnar dem förtroligt åt mig, bästa fru Johansson. Ja, jag ska tänka på saken. Ja, vill fru Johansson det så? Ja, det är klart jag vill. För Veras skull och för herr lagerchefens. Ni är min goda ängel, fru Johansson. Säg, får jag säga tant? Ja, visst får han det. Och tant säger Johnny till mig. Tack ska han ha då, Johnny. Tack själv, tant. Och vi måste båda hålla ihop och sträva för Veras lycka. Ja, ack ja. Ja, det är ju mitt enda barn. Åh, Johnny. Gör henne lycklig, Johnny. Gör henne lycklig. Jag lovar. Bästa fru, bästa svärmor. Ja, men ska vi inte ropa på Vera? Och jag måste förresten in och sätta på potatisen. Ja, men jag söker istället upp henne i ärtsängarna. Ja. Ta bara hand om sitt bästa lilla svärmor. Ja, adjö då så länge, Johnny. Ja, adjö tant. I sommarens soliga dagar vi går genom skogar och hagar och fädrens besvär ingen klagar. Vi sjunger var vi går, hallå, hallå. Ja, här ser ni vårt sommarnöje. Är det inte rart? Jo, vad trevligt. Ja, det är fint. Ja. Varsågod nu och känn er hemma staddan. Ni ska snart få lite till livs. Tack. Vad har du då? Nej, fasen. Potatisen vitbränd och jag med. Så där går det när man anlitar bocken som trädgårdsmästare förr.
du är en riktig stolle, August. Att få en kar och göra någon riktig. Nej. Det är bäst jag sätter på ett nytt kok. Varsågod, Blova, stig in och Majken stig in. Ja, tack, tack, moster. Tjenare på dig, Svåger. Ja, tjenare på dig själv, du. Ja, tjenare hela gänget förresten. Nej, välkomna ska ni vara. Va? Tack. Vi får tillökning i familjen. Rackarn Slova gamla tjejda. Nej, inte är det våran. Det är inte. Vem ser det då? Det är mitt barn, morbror, och det skäms jag inte för. Nej, jag är ett litet förskott på den äktenskapliga lyckan. Men det är tusan, hörde du, han är lik sin far i alla fall. Ja. Hur kan du veta det? Ja, han har en kran mitt emellan ögonen. Ja, morbror, du är då alldeles omöjlig. Skämta inte, August. Karlsson är död. Va? Vilken Karlsson? Fadern till pojken, vet jag. Och det var tråkigt, ja. Det var tråkigt. Jag ser du, det var en präktig Karl. Ja. Ja, Karlsson, han var en god människa. En riktigt god människa. Inte sant, Michael? Jo, no, han var god. Ja, han skulle precis bli sin egen. Ja. Och då dog han knall och fall just när de tänkte gifta sig. Ja. Är det inte för sorgligt? Jo, visst tusan. Jag menar, visst är det sorgligt. Mycket, ja. Mycket sorgligt. Men ni lipar ju hela högen. Och en moster, och du, Michael. Inte har när vi kom hit till Stockholm för att lipa heller. Nej, men det har du för maskning med rätt i. Ganska uppe nu lite. Ja. Ja. Nå, kommer ni aldrig in någon gång? Jo, vi kommer, Lina lilla. Ja, Lova, du kan ta ungen och så kan Bernhard och mannen hjälpa Majken med vagnen den andra vägen. Ja, så gärna. Ja, så. Men vad heter grabben? Han heter John efter fader, men vi kallar honom för Lilljonte. Ja. Ta några blöjor du, Majken, så går vi in och byter på Jonte. Jaha, då. Vet du vad vi gör medan kärringarna får sin pratstund? Nej. Vi går in i person och tar oss en grogg. Det var förstående ord. Farbror Nappe. Tyst med dig, på spioning förstör inte alltihopa. Och så konstigt riggat, farbror. Ska du på en maskerad? Jag är inte farbror Nappe, jag är bara hans våldnad, hans dubbelgångare. Det var kusligt. Vad säger tant Engla om det? Ja, du, den som visste det. Hör du, säg till din far att jag vill prata med honom. Men gör det så ingen annan hör, förstår du? Men vad är det här för galenskap? Följden av ett lyckligt äktenskap. Du ska få reda på alltihopa sen, men se till så August kommer hit. Ja, farbror sagt det så. Usch, jag svettas. Jag måste väl inte komma ut när August kommer. Det var väl för näpet, va? Du, ja, du är ju storartad. Ja. Så här skulle du kunna lura din egen mor, vet jag. Lura? Men vad håller ni på med, gubbar? Du tiger om det här, förstår du, så knallar du in efter lite. Ja, men in med det bara. Så du tror att det kommer att fungera det här? Du kan vara lugn, ser du. Jag har preparerat kärringen, ser du. Så det kommer att gå galant. Ja. Men kom ihåg att du är Rasmus Trullsson från Sibhult. Rasmus Trullsson från Sibhult? Ja. Ja. Mm. Ja, och hör du. Vi måste göra någonting åt den där flinten. Du är inte lite full i fasen, du, August. Det när det behövs. Ja. Du, farsan, jag kan inte hitta lite. Ja, men dumsnuten står ju i kommoden, vet jag. Ja, och så tar du med dig den där kalufsen som jag hade på maskeraden. Ja. Och hårborsten. Ja. Ja. August, om det vore över det här ändå. Usch, jag tror jag måste sätta mig. Jag har inte upp det. Ta det kallt nu, ska du se. Ja, du måste bara öva det på skånska, för att Sibhult ligger i Skåne. Jag inte kan jag det. Jo, för fasen. Det bara dra till med mitt liv och kniv och fy för nytvättade småjäklar.
Ja, du behöver bara öva. Nu är jag Engla. Ja. Det var en förvånansvärd likhet. Men i hälsofil är det inte Nappe. Nu är det du. Vad fasen flinar du åt? Ängla säger inte hälsepyr. Ja, men det spelar väl ingen roll. Över det nu. När jag får en konjak, för går det inte. Ja, här kommer liten och sen hårborsten och kalufsen. Det är bra, Bernhard. Jag tror farbror är där hem. Jag undrar på det. Jag tar den här nu. Och så övar det på skånskan så ska jag fixa frillen åt dig. Ja, ja. Vad säger farbror om att Vera ska förlova sig? Förlova sig? Ja. Med vem då? Ja, med den där Stjärnhagen vet jag. Nej, men vad tusan säger du? Visste inte du det? Vem tror du talar om någonting för mig? Jag har ju aldrig sett karln en gång vet jag. Nej. Nej. Det är tusan vad du är tunnhårig. Ja. Undra på det sånt hälsike som jag har. Ja, för det har jag. Ta det du den här getingen också. Så. Men hon ska få veta vem hon stungit har. Tyst för katten, man kan ju höra vad jag säger. Jag tar en till, du vet jag. Det kan du behöva. Men Bernhard, jag har alltid trott att Vera ville ha dig. Ja, det har jag också trott. Ja. Var lugn nu, det är Änglars påhitt alltihopa. Allting ska vara så fint och förnämt och alla ska dansa efter hennes pipa. Men här ska bli andra bullar. Ja, visst, jag skånska bara. Ja, det är bra, Nappe. Så där hörde du, nu ligger alla lockarna på rätt. Ja, nu är det bara vi sätter igång. Och det är skålar vi på. Skål och ner med kärringregimentet! Ner med kärringregimentet! Och du Bernhard, nu går du göra av ett sällskap så att de inte, och då inte de andra märker någonting. Men jag förstår inte... Jo. Ju mindre du vet, desto bättre är det. Gå nu med gosse. Ja, tids nog ska du få veta alltihopa. Och du Nappe, upp med hakan nu. Framåt mars. August, kan vi inte ta en konjak till? Nej, du ska väl inte krypa på öronen här. Nej, kom. Och hörde du. Ja. Går det här bra, då bjuder jag dig nästa gång. Ja. Tyst nu. Hon är inte hemma, ska du se. Åh gud, själv. Men vad är det? Tänker ni slå in dörren eller vad är meningen? Ta det lugnt bara. Jag tänkte att det kunde vara trevligt för Nappe att få träffa sin sin dubbelgångare. Dubbelgångare? Han försöker inte, den gubben går inte. Men du ser det väl lätt att missta sig va? Nepet va? Hon tror att du är hennes man. Nej, tvi för ni tvättade små jäklar. Jag har mitt liv och kniv nog med den jag har. Ja, men stig fram vet jag och jag presenterar och så tar du av dig hatten så ser hon att inte du är Nappe. Ja, god dag på sig frua. Nu ser hon väl i alla fall att det inte är jag. Eller jag menar att jag inte är han. Det var märkvärdigt. Det är nästan som man skulle kunna tro att herr... Rasmus Trulsson. Ja, Rasmus Trulsson. Det var märkligt. Ja, det ser du då. Ja, så låter du din stackars make sitta och lida för andras skull. Så, ja, det är rent skamligt av dig. Inte sant? Jo, mitt liv, det är rent av för jäkligt egentligen. Ja, vad den saken anbelangar så sköter jag den själv. Och Nappe, han är ett odjur och det är med basta. Ja, men söta. Kommer inte Nappe snart? Ja, men sitt ner vet jag. Om inte jag misstar mig så är han inte långt borta. Hör du det? Usch vad jag svettas. Det går fint. Vera,
Vera lilla. Vera kommer och känner. Kom ut när du är klar. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ja. Ja, det var ju en besynnerlig likhet. Ja. Samma ögon. Samma näsa. Samma mun. Och samma vårta på hakan. Ja, jag har ganska gott om vårtor med fruar, tror jag. Jag har 3 stycken på magen också. Nej, men det är väl inte möjligt. Nappe, han har inga vårtor på magen, men han har mycket annat som naturligtvis också Herr Trotsson har. Ja, Nappe, han är tatuerad här på ena, ja, på ryggen här. En sjöjungfru ska du föreställa. Och jag gissar att Herr Trotsson också har en sjöjungfru. Nej, mitt liv, det har jag inte. Ja, du menar väl inte att du tycker att han ska ta sig byxsnäll, va? Här tittar Sinde, frua. Men vad är det här för mottagande? Jag har ju fått för mig att frua är allvarligt sinnad. Och så kommer Marik och ska ta sig byxorna. Ta hit det kar istället så vi får titta på varandra. Ja, var har hon Nappe? Ja, men vi får väl hoppas att han kommer och sitter ner så länge. Ja. Vad har han för yrke? Jordbrukare. Jag är jordbrukare, och fru att tro. Ja. Jaha, så intressant. Ja, själv är jag ju bonddotter, men ja. Nappe, han förstår sig inte alls på jordbruk. Men säg mig då, vad lagar ni för mat åt korna? Bröd och rovor. Jaha, ja. Bröd och rovor. Ja, vetebröd. Eller kanske saffransbröd. Eller är det franska bröd med ost på? Fan, sitter hon och driver med mig, frua. Jag har lätt på att jag blir arg. Och då kan jag bli farlig. Ursäkta för all det. Hon har en alldeles för god man och beskedlig man. Själv är hon elak och gnatig och småaktig. Passar sig bara så han inte ilsknar till alldeles som jag. Ja, det fick du höra när du gick till ord. Ja, var kommer inte Nappe snart? Vera, skynda dig hit. Jag kommer strax. Ja, jag tror inte vi kan sitta kvar här. Ja, men jag kanske kan få bjuda på någonting, en kopp kaffe kanske. Nej, kaffe det dricker vi hemma hos mig. Ja, du kan ju skicka bud efter oss när Nappe kommer tillbaka. Så, ja, det var inte dig vi skulle hälsa på, utan det var min gode vän Nappe. Gode vän. Den vänskapen, den klarar sig Nappe bra förutan. Ja, jag tänkte att han tyckte att det kunde vara bra att ha den ibland. Ja, ja. Det var ju inte längre sedan än igår som han föreslog att vi skulle sälja stugan här och skaffa oss någon annan med trevligare grannar. Du, det var allt du själv, din högfärdsblåsa. Jo, han kan ju tro det, August. Men Nappe, ja, han är ju så snäll och beskedlig. Han säger ju aldrig någonting rent ut. Men till mig har han många gånger sagt vad han anser om August. Jaså, vadå? Jo, en sån där tokstolle brukar han säga. Det är ju rent av genant att visa sig med honom. Det är en lögn. Jaså, hur vet jag Trollsson det? Du ser väl på fru att hon ljuger. Vart eviga ord är sant. En sån där som bara duger till att spela pajas brukar han säga. Ja, hör du kan ju hälsa honom att jag tänker inte störa honom nu mera. Här är mamma. Vera, vem är det som står där? Jansindar, hur har du styrt ut dig, pappa? Ja, pappa? Så jag var hennes pappa? Ja, det ser du då. Ja, till och med Vera tar fel. Ja, det är inte att undra på då att Anderssonskans Lisa också misstog sig. Vera, var tog du vägen? Jag ska se det. Aj, fan. Vi smiter. Nej, ta det lugnt. Jaså. Det är en sån där lurifax som är festman till Vera. En sån där jaskosse som går på bärns och fröjdas med andra flickor. Fast han har festman. Stjärnhagen? På dans? Ja, nej, Sven, jag förstår.
Ja, det var endast i studiesyfte jag var där. Ja, det försäkrar jag. Var det i studiesyfte han ville slå mig på käften och så va? Fy tusan, vilken karol. Vore min dotter skulle hon aldrig få gifta med sån däckel. Nej, vore inte rätt så du skulle få tillbaka så gammal hos. Kom Trulsson, här stannar vi inte nu till. Nej. Herr Trulsson, han stannar här. Bort med lamporna, kära, jag går vart jag vill. Men inte kunde det där vara min beskälliga pappa. Ja, du kan ju skicka bud efter oss när den där fjanten har försvunnit och Nappe är tillbaka. Det är så. Vill du inte tro mig när jag säger men att det var... Låt bli mig. Men det var just en fin historia det här, herr lagerchefen. Nej, jag försäkrar att det var en ren studiesyfte jag var på Bärs. Ja, jag var förresten tillsammans med en kommunister. En präst? Mm. Ja, men det var väl fint. Börjar de också få chassa? Nej, visst inte. Hur kan ni tro något sånt, bästa svärmor? Nej, det var en ren studiesyfte jag var där, det försäkrar. Men är det så att tant hellre tror på det packet än en ärlig gentleman så inte mig emot. Farväl min fru. Farväl dyrkande Vera. Nej men Jesus Karl, prata inte så häftigt. Det är klart vi tror honom. Inte sant Vera? Ja, de där inne, de tror jag inte alls på. Men sitt nu ner. Så ska jag gå in och hämta beviset på att jag tror honom. Tant menar? Jo, vänta får han se. Se så Vera, kom och sätt dig här och låt allting vara som förut. Så. Ja, det var en snäll liten flicka. Tror du verkligen att man skulle kunna bedra en sån liten ängel som du? Ja, man vet inte vad man ska tro när man får höra sånt där. Nej, pack och parasiter, det tror man på. En ärlig gentleman. Nej Vera, förrän jag kunde bedra dig så skulle jag hellre bedra mig själv. Älskade Vera. Men släpp mig då. Se här. Där har Johnny lite saft och... Och lite vatten och läska sig med. Åh, tack. Det ska smaka. Och här har han pappren. Inteckningarna? Ja, 1500 kronor. Men nu ser han väl i alla fall att lilla svärmor litar på honom. Ni är min goda ängel. Hurra! Vet du vad det här betyder, Vera? Din och min lycka. Ja, en gentleman. Det är ju alltid en gentleman. Men sitt ner nu och smaka på saften så går Vera och jag leta rätt på Nappe. Ja, och vi är strax tillbaka. Ja, det bråskar inte. Mig går det ingen nöd på. Ja, men då går jag till Sundqvist. Ja, jag går till Perssons då. Ja. Ja. Men mamma, ja. Tror du inte vara pappa i alla fall? Ja, jag vet sannoliken inte vad jag ska tro. Så där ja, det var den fågeln plockad. Saft, fy tusan. Nej, starkare saker ska det vara. Ja, ah, det är det smakade. Jonte! Är du kär i mig ännu min Jonte? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma i Peking och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Varför kom du då aldrig min jonte? Jag som väntat så länge på dig. När vi skildes du lovade komma. Men du smet som en slokörad katt. Men nu hoppas jag alltid som förut för oss. Och att du stannar hos lilljonten nu. Är du kär i mig ännu min jonte? Har du kvar dina känslor för mig? Jag går hemma i Peking och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Jonte!
Michael? Michael? Ja, nu är det färdigt. Jonte, Jonte, älskade Jonte. Älskade Michael, är det verkligen du? Åh, jag längtar efter dig. Och jag efter dig, lilla pussungen. Och du som inte har sett honom än. Sett vem då? Jonte vet jag, Lill-Jonte. Men det förstår jag inte. Nej, men har du glömt kvällarna vid folkparken i somras? Han kom i mars, han är 3,5 månader. Så du menar att jag skulle vara... Ja, men det kan du väl ändå inte neka till. Ja, men... Och du lovar ju dyrt och heligt att du skulle svara för följderna. Ja, visst, det är tyst bara för dig. Nu går du väl aldrig mer ifrån mig, Jonte. Nej, älskade Mike. Följ med in och titta. Men, du vill väl se, förstår jag. Ja, men du förstår. Jag har inte tid nu, förstår du. Men mamma och pappa är också här. Ja, det vore väldigt trevligt, hör du. Men du förstår, jag har en liten affär jag måste ordna här med herrskapet Johansson först. Du får inte gå ifrån oss mer nu. Nej, du är i alla fall far till dig. Ja, men det behöver du inte skrika ut över hela världen, förstår du. Men du, vi kan träffas lite senare. 7:00 till exempel. Ja, vid stora landsvägen där spårvagnen går. Och du, jag vill inte att du säger någonting åt någon om det här. För jag vill att ingen ska veta att jag är här, förstår du? Av vissa orsaker skulle. Och du lovar säkert att du kommer. Ja, på hedersord. Ja, men då. Och att du älskar mig lika väl nu som du gjorde förr. Ja, det begriper du. Ja, tills tusan gör jag det. Då är jag nöjd. Ja. 7:00 då. Ja, 7:00 älskling. Ja, det här var ju grann. Ja, det tycker jag med. Tjänare Stjernhagen är man igenkänd. Vet inte att jag haft den äran. Nej, men jag vet. Och såna här lagerchefer, det hade de i Jericho. Och det var därför den stan gick under. Ja, jag undrar hur många fästmör du har egentligen. Angår det er? Ja, det gör det. Ska vi inte ta genen någon gång? Han ska slippa den här gången. Men det säger jag dig. Att om jag får se dig tillsammans med Vera här en gång till. Så kommer jag göra kalops av dig så stor du är. Och nu försvinner du innan Vera kommer tillbaka. Det grips! Busar! Hörde du? Låt honom löpa. Och vi ska ju först hjälpa iväg för vår mannen. Och den som Vera gifta sig med. Nej, aldrig! Psst, farbror. Luften är ren nu. Kom! Syns inte Engla och Vera till? Nej, de gick iväg för en stund sedan. Och jag tror att de är på väg och letar efter farbror. Ja, men då passar det bra att du smiter nu. Ja, måtte him ta alla döva kärringar och deras osnutna jämtungar som bara ställer till spektakel för lite oskyldigt nöje. Stackars farbror! Ja! Banna och Bernhard, vi kan väl följa honom en bit på vägen, va? Ja, men jag hade lite annat att ordna först förstås, men... Jo, ja. Men följ med mig, pojkar. Ja, gör det. Vi går. Hoppa, vänta. Fru Johansson kommer. Nu tror jag Napoleon fick på snabbast över Alperna. Det är bäst jag drar mig undan också, annars så blir man kanske vidbränd. Det är bäst man smiter medan tid är. Men vad i all sin dar? Tänker Johnny ge sig iväg? Ja, jag påminner mig just om en viktig affär. Men tillbaka om ett par timmar. Men skinksteken som redan står på. Ja, men då väntar vi väl med middagen. Ja. Mamma, fick du ta på honom? Inte ett spår. Och Johnny här som tänker ge sig iväg. Jaha. Ja, jag påminner mig om en viktig affär. Jag är tillbaka om ett par timmar, hoppas jag. Ja, affärer. Aldrig något annat, men gärna på mig. Adjö. Ja, adjö då, Johnny lilla. Och så glöm inte slantarna imorgon. Nej då. Mamma, skinksteken är uppbränd. Åh, kors i herrans namn. Jonte Karlsson! Majken och Abel, osslingen är där! Försvinningen har försvinnt! Vilken osslig måste jag ha tagit igen? Föran vet jag, Jontes far.
Du sa ju att han var död. Helsike, är han inte död? Och så sköts han sen då? Den där slarven. Jag sticker ut här. Jag genar över här. Ja, ta fast den där! Ta fast honom! Jag ser honom där. Ta fast den. Se. Ja, ni ska se att det har hänt honom något. Lugna dig lite, Lova. Abel kommer tillbaka. Så mycket vett och förstånd har han så att han frågar sig fram. Nå, har han inte synts till? Inte ett spår. Ja, allt det här är ditt fel. Om du inte hade blandat dig med den där skojan så hade vi sluppit det här. Ja, men lugna dig lite grann. Ja, ni ska få se att Abel han får nog tag i den där pricken i alla fall. Jo, det vore fint. Mm. Han vill gjort tackor var honom. Nej, men tänk om pappa åker in i finkan. Jo, det vore just fint det. Ja, herre min skapare, vad hade vi i Stockholm att göra? Men nu får ni väl lugna er lite. Bernhard och mannen är ute och letar efter honom och de får säkert ta på honom, ska ni få se. Ja, men titta, det där kommer ju hela kakarongen, vet jag. Åh, äntligen! Ja. Var har du varit, Abel? Ja. Han linkar ju. Gruffa inte på honom. Vi ska se att Karna rör sig kull någonstans. Ja, du är då en slarver. Du kunde väl begripa att du inte kan hitta i de här trakterna. Fattar du vad vi har varit oroliga? Lugna dig nu, Lova. Låt Abel ta igen sig lite så får vi nog höra vad som har hänt. När jag rusade ut här och försökte genskjuta, jag kom ut på vägen. Då fick jag se långt där borta vid vägskälet. Det stod han med mopeden. Det gick inte fort, ska jag säga. Jag vet inte om det var fel på mopeden eller på gubben. Och sen svängde han av, ner till höger. Och då skenade jag iväg över gärdet. För jag tänkte, jag kan ju genskjuta och ta den ner. Men precis när jag skulle upp på vägen, då halkade jag och får ner i diket. Och vricka skånkar, ser ni. Ja, vad var det jag sa? Ja, om det var nog med det, men när jag låg där i diket och flåsade, för jag hade sprungit upp, då kommer han tillbaka, farande med mopeden, droppade på vägen, va? Och vet ni vad han gjorde när han fick se mig? Nej! Jag blev lite simt faktiskt. Ja, och sen då, sen skulle jag tillbaka hit, va? Mm. Och då måste jag vara lika vrickad i rot som jag var i foten. Så, ja. Eller fick det till. Då var jag på väg in i stan. Ja, det var ju där ni hittade mig. Ja, vi fick tag på morgonen vid tullen. Ja. Ja, vet vad han gjorde där? Det satt han hos den där karamellgumman och drack saft. Ja, vad fan, och aldrig mitt annat. Ja, det här, allt det här var alltså förgäves. Nu får vi väl aldrig se den där Jonte Karlsson mer. Ja, men vänta lite. Majken, bestämmer inte du möte med honom? Ja. Va? Va? Har du pratat med honom? Och du höll honom inte kvar. Ja, dig har vi ju fått till våra synders skull. Har du bestämt möte med honom? Eller? Ja, men han sa att jag inte fick säga något. Vara flicka, annars skulle du få en risbastu så gammal du är. Ja,
Ja, vi skulle träffas klockan 7 nere vid landsvägen där spårvägen slutar. 7? Halv 7? Jag ska nog hinna tala med henne. Fasen, det går ju. Det kan inte gå som folk. Ja, om inte jag hade haft lite ordning med grannen där inne så hade ju jag kunnat gått. Ja, men om morbror vill tala med honom så kanske jag och mannen kan ordna den saken. Mm. Vad menar du då? Ja, jag har också lite otalt med den där göken. Om vi så ska släpa hit den så ska han komma hit. Eller vad säger du, mannen? Jo, du litar på det. Vi ska prata svenska med den där grabben. Men tänk på vad du gör, Bernhard. Ja, Bernhard, slå honom inte, Bernhard. Han är ju ändå far till Liljonte. Ingen fara. Följer han med så ska han inte få mer än en tår. Ja, kör till då, vi gör så. Och ta hit den så ska jag prata med att det kan bli som lite plåster på skånkade. Ja, du, det är ingen tid att förlora här. Nu sticker vi på en gång. Vrida om näsa på honom, hälsa från mig och tacka för sist. Men då kanske vi ska ta och lägga på ett litet omslag, kallt omslag på det där. Omslag? Får jag bara prata med den där Jonte Karlsson? Vi har aldrig sett riktigt frisk i benet igen. Ja, du Albin, då har jag ett mycket bättre förslag. Lina, kasta på kaffe, hörru du, så kan jag skölja ner den där fina festmannen med en kaffehalva. Skulle det varit bra förslag? Ja. Den där knepiga kaffe. Det går åtminstone 2-3 kaffekaskar om man ska komma ner. Och du går in och ser till Jonte. Han ska ha mat var fjärde timme. Ja, mamma. Så sa min lilla stumpan. Gråt inte nu. Det kommer att ordna sig på bästa sätt, ska du se. Vad är de? Ängla lilla, det är bara jag. Jaha, och vem är jag då? Ja, det är bara du det. Jag menar, vem är du då? Känner du inte igen mig, din egen Napoleon? Jaså, det ska vara du det. Nej, men ska vara, ska vara. Ska du förneka din egen kötsliga lagvigde man? Kom inte hit och åma sig. Och det ska jag säga, och det ska han komma ihåg, att jag är ett ärvart fruntimmer och släpper inte in vem som helst. Ja, men ängla gumman lilla, jag är väl inte vem som helst? Ja, men jag kan väl inte veta om man inte är ännu en dubbelgångare. Dubbelgångare? Ja, men, det är det jag alltid har sagt. Du ska sluta läsa det stridstrumpeten eller vad det heter. Du tål inte det. Har du börjat se dubbelgångare nu också? Nå, vänta du. August! August! Vad hojtar du på honom? Han har väl ingen med våra familjehemligheter att göra? Gissas att han inte hör då. August! Ja, men det var väl ett förmaskat vrålande, va? Ja. Nej. Var har du varit hela dagen? Bortkörd från hem och maka. Och jag irrat omkring i skogen som en stackars fredlös. Återkommer hem med utsvulten mage, vägrar hon att släppa in mig och kallar mig för dubbelgångare. Jag ängla tror naturligtvis att du är Trulsson. Trulsson? Vilken Trulsson? Ja, han från Sibhult som var med mig på Berns igår och som Anderssonskans Lisa trodde var du. Ja, han har varit här, förstår du? Ja, men var är han nu då? Ja, men ta hit honom. Det är ju han som har ställt till hela det här eländet. Nå, August. Var är han någonstans? Ja, jo, han lät hälsa att han skulle vara tvungen att ta nattåget hem. Jaså, han var det? Ja. Jo, det begriper jag minsann. Men då får ni avskaffa honom tillbaka. För här slipper ingen in för jag får se dem bägge bredvid varandra. Ängla, gör mig inte förtvivlad. Du kan väl inte begära att Trulsson skulle stanna kvar och vänta på Nappi. Ja, han har sitt lantbruk att sköta. Försök inte. Här fordras bevis.
Det där, det kan lika gärna vara Trulsson som Nappe. Ja, men du ser väl vårtan här? Ja, det hade Trulsson också. Ja, då vet jag ingen annan råd än att då får väl Nappe visa den där sjöjungfrun som han har där. Sjöjungfru. Det kan alla ha, lite varstans. Och nu blir det som jag har sagt. När jag får se Trulsson och Nappe tillsammans, då ska jag låsa upp portarna. Ja, det var ju lepet va? Skratta inte för ansiktet. Ja, men nu står du ju lik förvaskad här va? Rackan kärring. Men det är ett fel alltihop, August. Det var du som lurade mig att spela dubbelgångare, kommer du ihåg det? Jo, det kanske det var. Mm. Mm, men vem var det som kom på idén att vi skulle gå på Berns? Var det jag det? Nej, du. Och du, vem fasen var det som slog jaskåsen på käften så att polisen höll på att haffa honom? Var det jag det? Nej, skrik du. Inte så förmaskad. Änglar kan höra dig. Det ger jag tusan, ni ska säga. För August Bromberg, det är grabben som gör allt för att rädda kamrat. Att du sen har en kärring som Jim Hård inte kan lura, det är väl inte mitt fel? Ja, men tig då. Hör du. Kom inte och hosta nu, för nu är jag förvaskad. Och jag, när jag ändå är i farten så ska jag säga det. Att när det gäller att klara skjortan för dina snedsprång, ja då är det tydligen inte genant att visa sig med tokstollen. Ja men du, det sa jag ju bara för att jag skulle släta över lite grann. August. Ja, nu gick han också. Vad grant det här. Ja, det är väl lika bra att erkänna alltihop. Usch, det går kalla kårar ända nere i skoskaften på mig. Ängla lilla. Ängla. Älskade ängla, öppna bara lite grann. Hör du vad jag säger? August. August. Ja, vad är det nu? Jag tappar mössan i brunnen. Ja, men det var väl nepet va? Att du inte plumsade i hela du är väl konstigt. Ja, det var nära på att jag gjorde. Har du en källkrok att låna mig? Jo, det kan ju hända. Ja, om du vill låna det av en sån där paja som dig va? Mm. Det ligger där nere till vänster och flyter. Ser du det? Jo, jag ser det. Ja, vore jag som dig så då skulle jag hoppa i det hela hållen själv. Stopp nu. Du sa något. Tänk om ängla tror att jag hoppar i brunnen. Ja, va? Då skulle de sjunga halleluja både fram och baklänges i ren glädje va? Nej, så du. Jag skulle tro i själ och hjärta så är hon inte så... Så jäklig som hon ser ut. Nej, det är ju tur det. Jag tror det skulle klunka till ordentligt i hjärtat på henne om vi kunde lura henne att jag har drängt mig. Ja, det vore ju inte mer rätt att hon finge våndas lite. Så. Ja, så Mari som hon har varit mot dig. Vet du. Men hur ska vi göra så det ser troligt ut då? Ja. Men du, om vi låter... Brunnslocket står så här. Sen skriker jag på hjälp så mycket jag kan. Och så sticker vi. Nej, Nappe. Du har inte den rätta logiska tanken, ser du. Nej, då har jag ett bättre förslag. Ta dig kavajen. Kavajen? Ja, du har väl läst i tidningen att alla som dränker sig, ja, de tar av sig vimpan först. Varför gör de det? Ja, inte fast, det vet jag, men
Det är väl för att de är rädda för att få vatten i fickorna. Men var ska jag lägga kavajen då? Jag tar hit den. Vi lägger den här bakom locket, tror jag. Ja, den får inte falla i ögonen direkt på honom. Hon måste upptäcka den själv, tror jag. Och sen när hon tittar ner i brunn, då ser hon din mössa ligga där. Och då tror hon att du ligger där. Och då förstår du. Då börjar hon ångra sig, den gamla haggan. Och så lider hon alla helvetiska kval. Och då stiger du upp som en vålnad, precis i detta ögonblicket. Så kusligt, jag riktigt ryser. Ja, så du får inte kärring i din spattår. Ja, då vill inte jag ge dagens blomber. Ja. Men var ska jag ta vägen under tiden då? Jo, ser du. Du kan gömma dig in i kokfrån hos mig, ser du. Och där ska du få en sup och en smörgås. Ja, medan vi väntar på uppståndelsen. Okej då. Ja, vi gör så då. Så gör vi. Men, och du. Ja. Det här är sista utvägen. Hjälper inte det, då hoppar jag i. Tyst. Det kommer fort in i kokfrån. Ja. Nu sätter du dig här, förstår du? Ja, för nu ska det bli rättegång här. Vänta ni bara, ni kommer vara övertygade om att ni ska få betalt för det. I finkan ska ni! I finkan? Ja. Och det säger du. Om det är några som ska i finkan så inte det vi inte. Nej, det är nog mer lämpat för dig med tanke på hur du har bärit åt. Ja, att sätta en flicka i olycka, det kan väl hända vem som helst. Men att sen inte våga eller vilja stå för följderna, det är skurkaktigt. Ja, synnerhet när en så rar jänta som Majken. Rar? Hon? Ja. Sakta honom, mannen, så går jag efter Morgon. Ja. Släpp mig. Nej, jag är inte så bråttom, herr Stjärnhagen. Kom här. Abel, kom på mig. Stjärnhagen. Jonte Karlsson, rufflingen. Har ni fått gunstig här? Ja, lita på det. Slå honom inte. Ja, jag tror han har fått tillräckligt redan. Ja, det kunde inte hjälpas. Vi talade om för honom att om han följde med frivilligt så skulle han slippa stryk. Men sen när han försökte smita, ja då fick han stå sitt kast. Om ni inte genast låt mig gå ska jag anmäla er allesammans för övervåld mot person. Och kränkande av annans frihet. Hör du din rackare. Yeah. Om du fortsätter att ha så stor trygg. Ska du få ett smäll så att du... Ja. Det är så bra, min lilla. Lugna dig. Ställ inte till någon skandal. Tid nu, Lina. Lägg den i den här högre lagskitningen. Vad står du på? Ja, nu kommer den ner också. Johnny. Men vad i all sin dag har ni med herr Stjärnhagen att göra? Hjälp mig, tant, och befria mig från det här packet. Du rör inte fläcken innan du har klarat upp din affär med Majken här. Men vad ska det här betyda? Har ni blivit tokiga människor? Vad det betyder? Jo, att den här skurken är den största skurken som går under solen. Och han har redan en fästmö. Det är väl intressant. Vem skulle det vara? Det är allt jag det. Den där, det har ni inget kvitto på. Lova att ta ut kvittot. Ja, det ska bli. Ja, nu duger det här. En barnunge? Ja, vill du ha mera bevis? Jag tror jag får dåndimpen. Ja, nu fick du väl så du teg för en gångs skull. Vi går in. Nej. Är det sant, Stjärnhagen? Är det ni som är far till barnet? Inte heter han Stjärnhagen, inte. Det är bara något han kallar sig. Jonte Karlsson heter han, urslingen. Tig ni, jag har inte tilltalat er. Svara mig, är det du som är far till barnet? Ja, man får väl anta det. Ja, han är rätt. Vet du att det är han? Då såg du pannen och inte slipa ifrån barn och få sig i draget heller då. Nej, mamma, vi går in. Åh, du milde skapade ett sånt jubelnöt jag har varit som har låtit mig lura så infernaliskt. Var har ni mina hyrespengar, Örsling?
Ja, då får ni igen imorgon har jag sagt. Och inteckningarna då? Som vi fick för några timmar sedan. Har tant lämnat honom inteckning? Ja. Tre stycken på 500 kronor styck. Var har du dem? Fram med dem bara. De lämnar hemma i byrålådan. Och det vill du att vi ska tro på. Ja, jag tar tag i det. Jag släpp mig, säger jag. Är det det här? Åh, oh, ja. Tusen tack, Bernhard Lilla. Ja, vad var jag sa? Sådana där prickars hedersord, det är ingenting att lita på. Men nu kan vi låta honom gå, tycker jag. Men Vera har ju i alla fall hans adress. Ja, låt honom gå, pappa Lilla. Ja, ja men du, då römmar du förbindelsen mellan dig och marken i fortsättning. Det vill jag inte veta, har du fattat det, va? Ja, för min del är det fullständigt likgiltigt. Ja, Jesus. Och försvinn härifrån, så jag. Iväg. Väck med dig. Patras! Ja, låt honom löpa, låt honom löpa. Jag måste säga tack, pojkar. Det gjorde ni riktigt bra. Ja, det här gjorde ni riktigt rikordeligt, grabbar. Riktigt rikordeligt. Och jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig, Bernhard, för att du hjälpte mig att få tillbaka inteckningarna. Mm. Ingenting att tacka för, tant. Men det här kanske lät tant att inte bara se till fina kläder. Ja, det har han rätt i, Bernhard. Och det är det jag alltid har sagt, att Bernhard, ja, det är en karl. Vad tror du Napoleon ska säga om allt det här då? Ja, näppe, ja. Vad ska han säga när han får veta att jag lånat den där ruslingen våra fyres pengar? Ja, de lär ni kunna se i månen efter. Ja, det var fint det här. Det sitter din karlkrock i hela kvällarna och jobbar och sliter. Ja, och sen kastar frugan för bort hela förmögenheten på en sån där skurkan. Ja, jag medger nu att jag har varit lite för sträng mot Nappe. Var är han någonstans då? Ja, men var inte ni i sällskap? Jo, det var vi, men alltså när inte du släppte in honom så då var han riktigt förtvivlad. Jag hade lite ordning sen in hos mig där. Så, jag har ingen aning om han tog väg. Ja, men hjälp mig då och leta rätt på honom. Ja, bara han inte har gjort sig illa. Så du pratar August? Ja, så det såg jag. För att han var riktigt förtvivlad, det såg jag, för det ryckte i mungiporna på sig. Ja. Men om du ägna vore lite vänligare mot gubben din så skulle du nog komma längre med det. Det har fast en Lina rätt i. Ja, om inte du slutar att vara så där kymig mot Nappe så, ja, så kommer han förr eller senare att göra av med sig. Nappe? Det är han alldeles för fel för. Ja, men vad håller han hus då? Ja, men det var ju inte länge sedan han var här. Om vi skulle ta och ropa på honom. Ja. Det gör vi. Ja. Napoleon Johansson! Nej, vi tar det där en gång till. Ett, två. Napoleon Johansson! Men att han inte kommer då? Ja, ni ska se att han har det mycket bättre där han är. Du menar väl inte? Nej, men... Titta, här ligger en kavaj. Ja. En kavaj? Min själ är inte Nappes. Och brunnslocket står ju uppe. Och titta, det flyter en mössa där nere. Har ni sett? Och store Gud! Lugna dig lite, ängla. Ja. Det här var vackert det. Att det skulle gå så långt. Ja, att det är Nappes mössa, det ser jag, för att svetträmmen är borta. Frid över hans minne. Åh! Men stå inte där och glo, människa. Försök att få upp honom. Nej, det är ingen idé ikväll. Det är lika bra att få ligga i till bara bitti. Ja, han ligger ju inte i sjunder han ligger. Nej. Och jag stackars... Din stackars fattiga människa. Oj, oj, oj. Ja. Hämta källekroken, Bernhard, så låt oss få visshet. Nej, det tjänar ingenting till. Jag måste vara slut med honom i alla fall. Ja, änglar, det är du som har drivit honom till det här.
tyst då, August, och förvärra inte saken. Ja, men jag vet. Jag vet att det är jag. Jag har varit en dålig maka och en elaking har jag varit också. Ja, det är nog för sent ångra sig nu. Titta hit, eller du. Det här sköter jag. Jag tror att det är ganska svårt att få upp honom. Då? Ja, jag känner en knörn här nere. En knörn? Ja, men då är det han. Nej, men, oj. Att du skulle straffa mig så hårt, då, himmelske fader. Nappe. Ja. Kom tillbaka till din ängla. Släpa in änkan. Nej. Nu känner jag att jag har något på kroken här. Jag stackar för tappade varelsen. Och nappe, kan du förlåta mig? Så här går det när man är högfärdig. Ja, du var inte lite jäklig mot honom. Ja, inte fick han ta sig en snaps. Och inte fick han vara ute efter 9 på kvällarna. Ja, men om jag bara hade honom tillbaka, då skulle han få allt han ville. Jaha. Till och med gå på Berns kanske. Allt. Napoleon. Vem kallar på mig i kvällens ro? Nappe! Hans vålnad. Nej, han själv, min gumma lilla. Vad är det här för spektakel? Odjur! Nej, men hör det, ängla. Du skulle vara hygglig mot honom. Ja, bara han kom tillbaka, sa du. Ja, det första han får när han kommer tillbaka, en rejäl dag senare. Ja, men oj, förlåt mig, Nappe. Men det var så förfärligt. Vi trodde ju alla att du hade hoppat i brunn. Vet du vad, jag hade nog tankarna på det. Men nu låser du med mig lite utan att bli igång. Aldrig, Nappe. Och inte heller du liten i slasken heller. Aldrig, Nappe. Jag medger, jag har varit en riktig tyrann mot dig. Men nu, jag ska bli så snäll. Bara du förlåter mig, min gubbe lilla. Ja. Nej, men det var väl näpet, va? Det hände inte igår det. Så ska det låta. Och allt är förlåtet. Ja. Och som bevis på det så ska jag inte säga ett smack om hyrespengarna som du har förskingrat. Hur vet du det? Ja. Satt in i Agnes kokbrå och hörde hela resonemanget. Din lilla rackare där. Men jag tänkte... Vad var det för knöv du kände på botten då? Ja, det var ju den här kyrkan. Nej, nu tycker jag att ni går ut i person så ska jag duka fram smörgåsar. Ja. Ja. Vi går väl in till oss? Ja. Nej. Kom allihopa! Och mannen han spelar säkert en bit medan ni väntar. Ja. Ta en hit på... Dragan, ja, Monica, mannen. Ja, kom in snabbt så långt på smörgåsbordet. Kom till smörgåsbordet. Kom så fattig som du är. Här finns smör och ost och sill. Här finns brännvin om du vill. Det gör att du bara vaknar till. Jajamän. På en hård mack. Det är det alla vill ha när det är gott. Många går en gyllene väg i solsken. Andra gillar silverbänk. Någon vill ut och gå när regnet faller på, men alla vill ha någon vän att hålla i hand. Alla vill ha någon... Bernard, du kom ändå. Ja, jag hörde din sång redan. Kan du förlåta mig?
tyst, Vera. Inte ett ord om det som varit. Jag förstod så väl att det var en förvillelse. Men nu, och nu, Vera. Nu kan inte din, varken din mor eller far ha någonting emot att du och jag får varandra. Men ska vi inte gå till de andra så jag kan berätta för dem hur lycklig jag är? Vi stör inte dem i deras försoningsfest. Vi går iväg någonstans där du och jag kan få vara ensamma. Jag har så mycket att tala med dig om. Ja. Kom! Ja. Men begrep han inte vinken? Jag tyckte väl att hon smet ut. Jag undrar vart hon tog vägen. Här är jag. Jag såg nog att det smet. Fröken. Ja. Men säg inte fröken man, utan säg Majken. Ja, fröken Majken, men då får Majken säga mannen till mig. Och tack ska du ha, mannen. Men jag undrar vad Bernhard tog vägen. Ja, det är nog inte så svårt att räkna ut. Han är ute och letar efter Vera. Hon lyckliga hon. Vad menar fröken Majken? Jag som har någon som letar efter sig. Ja, men har inte fröken det? Majken menar. Nej, gubbevars, det är ingen som vill leta efter mig, inte. Jo, det tror jag säkert. Det finns många som vill leta efter en sån fin flicka som Majken. Kunde man inte ge sig attan på det? Står hon inte och flyttar igen? Aldrig är det något annat än flytt och flytt. Men mamma då? De säger att bränt barn skyr elden. Men det syns ju inte på dig. Men nu ska inte mamma vara dum. Gå nu in och lägg Liljont i vagnen för vi ska bege oss hem. Ja, men då kan jag följa med och hjälpa till med vagnen. Ja, passa sig. Det kan smitta. Ja, är det bara så det är mig det beror på så kommer hon att hamna i säker hamn. Det ska jag lova dig. Festa färdigt för idag då. Vad är god kväll? Nej, bara trevligt. August, ja. Nu ska du ha tack för idag. Jag säger detsamma. Tack August och tack Lina lilla. Ingenting att tacka för. Ja. Nej, men vad håller Vera hus hela kvällen då? Ja, du, hon sitter väl inne i stugan och gråter nästan. Ropa ut henne till mor som får säga gud. Vera lilla. Vera, kom ut ett tag. Hon är inte där. Är hon inte där? Nej, men vad har hon tagit med? Herregud, är inte henne till tarn där? Jo. Nu ska ni se, nu är det hon som har hoppat i brunnen. Och du mildeskapare. Ja, i äktenskapets brunn. Och ur den ska hon inte krabbla sig så länge jag lever. August, ja. Bernhard och Vera. Ja. Mamma, oh, du, det. Jag är så lycklig nu. Ja. Jag ser Bernhard. Den pojken, den finns ju inte maken till. Men jag trodde aldrig att han ville se åt varken mig eller Vera mer. Men allt är glömt och förlåtet nu, tant. Jag blir så rörd, så jag måste rent ta honom i famn. Nej, men det var väl näpet, va? Gud välsigne er barn. Ja, nej, nu ska vi inte stanna kvar längre för att jag har skåp tidigt i morgon bitti och jobba. Lova och Abel, ni är väl trötta? Ja. Jag ska bara gå och låsa. Ja. Men var är Majken och Liljont idag? Ja, och Manne. Vi kommer här. Ja, titta. Men ska inte ni med in till stan? Nej, men vi sa att vi stannar här över natten, eller hur, Regla? Ja, min gubbe lilla, om du vill så. Men vi följer gärna en liten bit på vägen. Ja, men gör det, lilla stumpan. Ja, men nu är vi klara så tågar vi då. Vi går över dagstänkta mig, faller av. Som lånar oss marknaden av sin färg, faller av. På torget har vi inga våra Nu var allt Vera stumpa en bra glad. Ja, men inte du det då, jo, min gubbe? Jo, visst är det, tror jag det. Och du är inte ledsen för det här med pengarna? Ängla, förlåter du mig så förlåter jag dig. Ack, din själv.
Men du, det är bra sen. Tycker inte du att vi går in och lägger oss nu? Jo, det gör vi. Ja, jo, det gör vi. Ja. Ja. Men ja, det är en sak. Ja. Du är inte rädd att det är dubbelgången som kommer då? Ja, hörde du din lilla skälm? Jag ska nog titta efter om du har sjöjungfrun. Och ja, har du bara den, då vet jag att du är min egen lilla gubbe. Ja. Passa på och tacka alla som är med och se till att en sån här föreställning kan bli genomförd. Ingen nämnd och ingen glömd. Tack alla. Och publik, för utan er så hade ju inte vi någon anledning att vara här. Men vi hoppas att ni har haft en bra anledning att vara här ikväll. Tack. Song.